varmt välkomna till en ny storytime om en ny youtuber. Och idag så har jag tänkt att berätta något speciellt. Under hela år 2021 så ska jag titta på olika youtubers och följa ett speciellt schema. Och det schemat är så här. Vilka tre youtubers ska jag titta på vilken månad? Och jag hade tänkt att ta alla youtubers i månaden i bokstavsordning. Men jag får inte spoila vilka youtubers det var. Två har jag bara tittat på hela 2020. Och det är Stem, Sajt och Snabb Fakta. Men den som ligger högst upp i bokstavsordningen i januari 2021 är Brick Instructions Dash Fan Dash Site. Och han gör riktigt bra videos. Det är med alla Lego-sets. Och det Lego-setsen är alltså i beskrivningar. Och han använder bara en låt. Det är lite sorgligt nog. Men en sak är också att jag kan muta videorna medan jag tittar på dem och lyssna på min egen musik, så jag inte behöver lyssna på exakt samma låt hela tiden. Låten är Happy Bee av Kevin MacLeod. Men jag tror att vi ska sätta igång nu, för jag tror att om ni ser en storytime om youtuber som en avisering, så tror jag att det är därför ni klickar in här. Och jag antar att ni vill höra på det. Så nu sätter vi igång. September 2020. En av mina spellistor som jag hade skapat var med Mad About Legos videos som jag såg mest när jag var liten. Och några videos var med Lego Cars, vilket jag senare skulle kolla på med en spellista med alla beskrivningar för setsen, av en youtuber vid namn The Lego Collector. Men i november så hittade jag en video på YouTube trendigt, som Emmot brukar säga, där en person vid namn Hassan Malik visar upp alla Lego City sets från 1978 till 2020. Och jag tänkte först göra en spellista med Lego City sets beskrivningar från 2012, men sen även 2013, men efter det 2011, och sedan fortsatte jag på med 2014 och 2010. Men det varierade mellan många olika youtubers. Fast den mest avslappnande av dem alla var en vän av Brick Instructions Fan Site. Och jag märkte även att han hade videos på alla Lego sets. Men han är faktiskt med på YouTube 2016. Men mer i detalj än så behöver jag inte gå in på. Jag bytte ut videorna som inte var gjorda av Brick Instructions Fan Site och la in hans istället för dem. Och det var väldigt jobbigt, men det var det värt att göra. För att jag ville titta på alla Lego-sets, även fast jag hade missat några videos. Men nu är dessa spellistor helt perfekta. Men sedan i december så skapade jag även spellistor med 2015s, 2009s, 2016s, 2008s, 2017s och 2007s Lego City sets. Men eftersom jag i februari träffade många 05 och 06 i skolan vid det tillfället, så bestämde jag mig för att göra spellistor med 2006, 2018s, 2005s och även 2019s Lego City sets. Men jag märkte på mig att en av de videorna från 2019 var borttagna av någon konstig anledning. Och jag är inte säker på att Brick Instructions Fan Site kommer att ladda upp den igen, för han lägger ut videos nästan hela tiden. Fast av det så slutar jag även titta på honom, bara för att det är så svårt att hålla koll på om de videorna är kvar eller om de videorna är borttagna. Och senare i slutet av mars så skapade jag mitt eget YouTube-schema. Vilka tre YouTubers ska jag titta på vilken månad? Och det var det som ni hörde i början av den här videon. Och på grund av att jag hade ursprunget långt bak så tog jag Brick Instructions Fan Site som en youtuber från januari. Och den är till och med högst upp i januaris alfabet. Men jag tyckte alla serier per år var riktigt intressant att titta på i alla fall med Lego City setsen. Om ni vill veta vilka Lego set som jag räknade med, så är det bara att titta på mina spellistor, så hittar ni dem. Om du tyckte att det här var intressant, kolla outrot nu!